Det är fan ta mig en 5-6 centimeter över. Får du fan med slit där du? Du har inte en yxa eller? Nej. Nej, det går inte. Vad fan kan det vara till? Ja, det är bort det jag sa. Det är skogskanten då? Ja, det är långt ut. Ska jag behöva göra det en gång? Ett stort jämfota upp. Jo då. Du slog i huvudet. Ja, lite hårt, ja. Jag håller mig. En tjock leken här. Ja. Ja, lite tjock. Fan vad tufft, jag blev blött på hela huvudet. You're gonna die. Ja, ja. Hey, whatever. Ja, vi får åka igenom isen en gång till då. Jag får försöka ramla den vägen så att jag slår i mig ännu mer. Ja. Okej, ramla nummer två. Fan, det sviktar ju ända hit bort. Oh my god. Det är lång spricka ända hit. Bort den där! Det är fan, det sviktar som fan ända här bort nu. Skarva på rava! Det är fan vad tjockt då! Ja, vi får ta en dykt då. Det är kanske avlöpt där. Det är nog. Det är nog. Är du redan nöjd? Vad ser på huvudet? Nej, det var skumt som ut. Ja, ja. Fy fan. Jävlar vad det gör!